Ja, välkomna till Läde. Det här det händer. Det här det händer, ja. Ja, märker ni någon skillnad? Nej. Jo då, de tycker om det här. Det låter. Ja, vi kör det. Jag har sett här i 2 dagar nu. Har du suttit i 2 dagar? Jag hejade på de här små igår. De här 10-åringarna var jättekul.